Hej Lena. Oh, läget? Det går bara bra det. Det är det. Ja, jag är nervös bara. Det är det. Det ska vara. Oh. Jajamän. Jaha. Okej. Okay. Mm-hmm. Men jag är helt tyst. Ja du. Då blir det inte lätt. Nej, man får väl försöka och prata på något vis ju. Ja. Jajamän. Ja. Där får man försöka utveckla på något vis där mer. Jaha. Vad har du gjort att du sökte till just mig då? Jag tycker du verkar vara snäll och charmig och rolig och... Jaha. Mm. Alla alltså amerikaner och raggarbilar och sånt, är det någonting du är intresserad av eller det...? Det är roligt att åka runt i rackarbil, det är det. Är jättefint, jag åker runt med bara... Det är ett gäng på Gotland som åker rackare. Mm. Då följa med, det är roligt. Mm. Häftigt att åka runt med dem. Ja. Okej. På värdesätt, eller vad tycker du är värdesätt du i ett förhållande och sånt, då tycker du... Det ska vara... Att man ska kunna prata med varandra och lita på varandra först och främst. Mm. Man ska kunna prata om allting och ingen som kan, man kan inte vara rätt att tala om så att säga, saker. Yeah. Man kan känna att man har stöd så man kan berätta allt. Mm. Yeah. Det är det viktigaste man kan... Okej. När jag försökte träffa Fredrik var jättenervös in, men det var samtidigt jätteroligt. Han var rolig och snäll och allting. Jaha, det var 5 minuter gött. Och tack för den här tiden. Ja, tack så mycket. Jag vet inte alls. Fredrik är jättesöt. Det finns ingen, jag har inte sett träffa någon stötare kille. Men var det nervös då? Det var jättenervös innan man kom in till hand. När vi har sätta sig ner och pratar. Skit allting på normalt. Vi har samma intresse så det är bara, så vi passar ihop tycker jag i alla fall. Jag vill hemskt gärna följa med han hem till hans gård och se hur han har det på riktigt. Lär känna han bättre.